i de här, om vi pratar om kölängderna, så är det ju, jag utgår ifrån att du refererar till Svekos utredning där med de simuleringar de har gjort i nya boulevarden, Västra boulevarden. Och där är ju vissa kölängder som de redovisar, men jag tycker absolut inte vi får glömma hur ser det ut idag. Ja, det var väl ungefär vad jag hade räknat med. Vi lever ju inte i en demokrati längre, vi lever i en diktatur. Det är bara information. Tar inte hänsyn till några överhuvudtaget åsikter som alla har här. Alla vill att vi ska skjuta på byggandet av länken. Handelsstaden här inne kommer att dö fullständigt. Vi kommer att kalla sen Lilla torg, som vi kallar Södertorg idag. Det är dödens torg idag, och Lilla gård kommer till att bli dödens torg om länken byggs. Jag tyckte det var ett mycket intressant möte. Det var många som kom på mötet. Alla var engagerade och intresserade av de här frågorna. Jag tyckte det var positivt. Det kom in många bra synpunkter också som vi kan ta med oss. Det finns ju många frågor och mycket oro kring den typen av projekt också. Det är mycket förändringar och mycket som händer i stan, och då är det bra att man får lämna sina synpunkter och får ställa sina frågor. Och det vi inte kan svara på här idag, det är man ju jättevälkommen att komma tillbaka med naturligtvis.